Dort. Två. Kör. Invändigt favoriten 1, Kentucky River. Utvändigt 2, Isides Olivier. Där bakom 8, Ridley Stream, 9, Biscuit. Galopp för nummer 3, San Andreas. Och vi har haft markförlust också för nummer 4, Global Barrister. Men det är favoriten 1, Kentucky River, som leder före nummer 8, Ridley Stream. Utvändigt är sedan nummer 2 i Isides Olivier, invändigt 9 Biscuit. Längre ner i andra spår där finns nummer 7 Helicopters. Har invändigt nummer 5 Ivy Noam. Leder gör ett Kentucky River, 500 meter är 19,8. Leder för 8 Ridley Stream, tredje gäst 9 Biscuit. Utvändigt är 2 i Isides Olivier. Fjärde par invändigt nummer 5 Ivy Noam, har utvändigt 7 Helicopters. Där bakom 12 Sella Keno. Har i sin rygg nummer 10 Only Angelica OC. Och där invändigt finns också nummer 11 Godfather. Men 1 Kentucky River drar iväg några längders ledning före nummer 8 Ridley Stream. Tredje häst är nummer 9 Biscuit. Kilometertid 1:18,9. Vi börjar strax sista varvet. Leder favoriten 1 Kentucky River. Några längder för 8 Ridley Stream. Tredje hästen 9 Biscuit. Utvändigt är nummer 2 Isides Olivier. Invändigt sedan nummer 5 Ivy Noam. I andra spår 7 Helicopters. Sedan 11 Godfather. Utvändigt 12 Sella Keno. Och så avslutar 10 Only Angelica OC. 1 Kentucky River. Allt jämnt någon längd för 8 Ridley Stream. Tredje häst 9 Biscuit. Nummer 1 Kentucky River för 8 Ridley Stream, 9 Biscuit. Liten lucka sedan till nummer 7 Helicopters. Hästarna in i sista kurvan. Nummer 1 Kentucky River. Några längder för 8 Ridley Stream, 9 Biscuit. På väg in på upploppet kommer favoriten nummer 1 Kentucky River. En bra bit nu till nummer 8 Ridley Stream, 9 Biscuit. Bra bit ner till nummer 8 Ridley Stream, 9 Biscuit och 1 Kentucky River. Har en överlägsen ledning här mitt på upploppet och är på väg mot segern. Nummer 1 Kentucky River. Diskvalificerad nummer 11, Godfather.